Allt för många drabbas av hämndporr idag. Hämndporr innebär att någon du har varit tillsammans med kanske sprider intima bilder och filmer på dig på nätet. Och 1 januari 2018 trädde lagen om olaga integritetsintrång i kraft. Ett viktigt syfte var att göra det brottsligt att sprida bilder eller uppgifter på någons sexliv eller nakna kropp. Alltså något som inte har varit olagligt förr. Det här kommer att kallas för hämndporrlagen. Jag ska träffa juristen Engla Eklund för att få svar på hur lagen har använts sedan den trädde i kraft och vad man kan göra om man själv eller någon anhörig blivit utsatt för hämndporr. Men innan vi går in på det tycker jag att du ska prenumerera på den här kanalen och såklart likea den här videon. Den här lagen har ju kommit att kallas för hämndporrslagen. Varför kom den till? Jo, men det man tittade på var att det fanns ett otillräckligt skydd i svensk lagstiftning. Inte bara för hämndporr, men för integritetsskyddet i helhet. Och det man tittade på varför den kom att kallas ofta hämndporrslagen var för att det var ett av de tydliga exemplen där det saknades heltäckande lagstiftning. Tidigare använde man förtalsbestämmelsen, men den är riktad till att titta på en förändrad syn på den som utsätts för spridningen. Och det kan leda till situationer där man till exempel måste få en feluppfattad bild av att personen, till exempel kvinnan som utsätts för den här hämndporrspridningen då, att hon ville att filmen skulle spridas och så vidare, har man sett i tidigare praxis. Och med den här nya lagstiftningen så slipper man ha det fokuset och tittar man bara på hur känslig är informationen som sprids för den som utsätts. Kan det leda till en allvarlig skada, då kan det utgöra ett brott. Säg att jag ser material som jag sen misstänker är olaga integritetsintrång. Vad kan jag göra då? Ja, men det är, om det är någon du känner som har blivit utsatt så kan du ju prata med den personen. Men du kan alltid anmäla också till plattformen. De flesta har i sina användarvillkor att den här informationen inte får spridas på deras plattformar. Sen så är det så att du kan tyvärr inte anmäla det här brottet själv, men du kan ju få den som blivit utsatt och informera den personen om att den har möjlighet att gå och anmäla det till polisen. Om jag blir drabbad av olaga integritetsintrång, vad kan jag faktiskt göra då i det läget? Jo, men det här är ju, olaga integritetsintrång är ju ett brott. Så du har alltid en möjlighet att vända dig till polisen om du har utsatts för det. Finns det stöd att få? Ja, men när man utsätts för ett brott som det här till exempel så finns det ju delvis stöd att få från rättsväsendet att du ska kunna få din process om man kan styrka att du har blivit utsatt för ett brott, att man kan få den driven av först få med hjälp av polis och sen åklagare. Men du kan också alltid kontakta brottsofferjourerna som finns där för stöd och hjälp om du har blivit utsatt för ett brott. Och vad kan jag göra för att inte bli utsatt? Kan jag skydda mig på något sätt från det här? Jag tycker man ska vara försiktig med att lägga för mycket ansvar på den som har blivit utsatt eller inte vill bli utsatt för den här typen av kränkning. Vi vet att till exempel att sex-smsa är vanligt och man ska kunna göra det på ett tryggt sätt. Jag tror att det viktigaste är att poängtera att man inte får utsätta andra människor för det här och att det är de personerna som ska avstå från den här typen av handlingar. Och vilken typ av bilder eller uppgifter är det som jag inte får sprida? Det finns 5 olika typer av bilder eller uppgifter som omfattas av bestämmelsen om olaga integritetsintrång. Det är delvis bild eller uppgift om någons hälsotillstånd, till exempel journaler, om någons sexualliv eller om någon utsätts för ett våldsbrott eller sexualbrott. Där kan man nämna till exempel spridandet av misshandelsfilmer kan vara ett sådant exempel. Dessutom så kan det vara olagligt att sprida bilder på någon som befinner sig i ett mycket utsatt läge, till exempel ett pågående självmordsförsök, självskadebeteende eller någon som har varit med om en allvarlig olycka. Och sen så har vi det som kallas då hämndporrsbestämmelsen, vilket är att det är olagligt att sprida bilder på någons helt eller delvis nakna kropp. Och i bilder här så omfattas även till exempel spridandet av filmer på motsvarande sätt. Men det kan ju finnas situationer där man frivilligt var med på själva filmen eller bilden. Hur ska man tänka där sen om det här skulle hända?
Det finns såklart situationer där det finns ett samtycke mellan två personer att man till exempel ska spela in en film som är kopplad till sexualliv eller där man kan se helt eller delvis nakna kroppar eller att man skickar sådana bilder till varandra. Finns det samtycke är ju såklart inte den biten brottslig. Däremot så ska man veta att även om man samtyckte till det första ledet så kan det vara olagligt om man inte har samtyckt till att någon sen sprider dem vidare. Och det spelar inte så stor roll om det är hämndsyfte eller ett annat syfte. Men det är det som man ofta kallar eller kopplar till hämndporr. Och hur ser det ut just nu? Vilka är mest utsatta för de här brotten? Det finns viss statistik, nu har den några år på nacken och rör inte olaga integritetsintrång. Men den statistik som finns från Brå rörande kränkningar på internet, där finns det ju tydliga indikationer på att det framförallt är kvinnor som utsätts för kränkningar som är kopplade till deras sexualitet eller hot om spridandet av den här typen av bilder eller filmer eller spridandet av det. Och ur ett juridiskt perspektiv då, vilken är den största utmaningen med integritetsbrott? Den största utmaningen med den här typen av lagstiftning är ju att man alltid balanserar skyddet för privatlivet och rätten till integritet för den ena personen mot den andra personens rätt till yttrandefrihet. Och det här är två otroligt viktiga fundamentala rättigheter. Men mellan dem så finns alltid en linje där man måste någonstans hitta den perfekta skärningspunkten mellan de här två. Och vad finns det för utmaningar med brott som begås just på nätet? Det finns lite olika problem beroende på vilken typ av brott man tittar på. I vissa fall så finns det problem för att informationen kanske är svår att få ut om vem det är. Det finns anonymitetsaspekter att man kan gömma sig på internet. Sen blir det ju ofta försvårande med internet också skadan för den som utsätts för att du, när någonting väl har publicerats så är det svårt att få bort det från internet även om du försöker. Men jag tror att likaväl så finns det mycket som förenklar med internet också. Till exempel att man lämnar avtryck och att det är lättare att bevissäkra till exempel för att det finns tydliga bevis på när saker har skrivits eller hur många som har tagit del av det. Har lagen gjort sitt jobb här verkligen? Ja, men den har börjat göra sitt jobb. Man kan alltid ifrågasätta hur effektiv och hur många åtal som borde ha väckts och sådär. Men det är ju beroende av flera faktorer. Men vi kan se att flera åtal har väckts och flera fällande domar har kommit ut som resultat av den här bestämmelsen. Och det har framförallt blivit enklare att tackla situationer som rör hämndporr. Så lagen om olaga integritetsintrång håller på att göra sitt jobb och det finns hjälp att få för dig som blivit utsatt. Vi kommer inte tipsa om sätt att förhindra spridningen på något sätt av känsligt material. Vi ska inte lägga ansvar på de utsatta helt enkelt. Men här är några saker du kan ta med dig om du blivit utsatt eller om du kanske är på väg att sprida känsligt material om någon annan. Om du vill veta mer om hur du stärker din integritet på nätet så finns länkar och tips på fler avsnitt.